Nummer 10, eller Nia Liljegärd, det var näst sista träningsmatchen här 2010. Idag mot Gais ökar 94 som slutar 1-1. Hur ser du på dagens match? Tycker vi är en jättebra match. Första halvlek är vi kanske lite trevande och sådär. Det är svårt alltid när man möter killar och man vet inte hur mycket tid man har på sig. Så att man stressar lite i första halvlek alltid. Men andra här tycker jag vi spelar jättebra. Och vi tröttar ut dem med ett väldigt bra passningsspel. Sen i sista kanske vi blir lite trötta, men det är också då vi gör vårt mål. Så att det är en styrka. Jag har nu sett både dagens match och då förra matchen. Något som slår mig direkt är ju alltså det här passningsspelet. Något som den måste ha nött på väldigt mycket. Och det verkar som att Torbjörn har fått igenom det verkligen rätt ut i spelare. Hur tycker du som forward? Alltså, tycker du att bollarna har kommit på ett annat sätt? Kan du förklara lite hur alltså den utvecklingen är gjort när det gäller passningsspelet lite? Ja, direkt när jag kom till Göteborg, det är ju mitt tredje år, så att, då tycker jag att vi slog mycket långa bollar. Skulle vara från backlinje upp till forward direkt egentligen, och man ser inte mycket sånt i Göteborg idag. Så att, det är ju mycket Torbjörn och Christians förtjänst givetvis. Vi tränar på passningsspel i stort sett varje träning. Inte så mycket passningsövningar, men det är mycket i spel och sånt där, så att, det är ju vår styrka. Du som forward, kan du berätta lite, har du börjat nöta lite mer avslut med tanke på att du nu 13 mål låg på fyra träningsmatcher inför dagens match? Är det något som du har tränat extra nu sedan förra året? Nej, det har vi faktiskt inte, utan vi har bara jobbat på, som sagt, vi har mycket passningsspel men också mycket avslut i våra träningar, så att behöver inte träna så mycket extra liksom. Känner man att man inte gör de här målen och sådär, så då kanske man får gå in och nöta lite. Men än så länge har det känts bra, så att då tycker jag det är skönt att inte behöva liksom, nöta heller, utan att det kommer naturligt. Och för dig individuellt, Linnea, med tanke på att du vann skytteligan i Damallsvenskan 2009. Du börjar ta kanske en ordinarie plats här snart i landslaget. Vilka målsättningar har du på dig själv inför denna säsongen 2010? Jag brukar vara väldigt försiktig med målsättningar faktiskt och har inte satt upp några egentligen. Men det är klart man vill göra en jättebra säsong, och i år så känner jag att det kanske handlar lite mer om laget än min egen målsättning. Så att, jag kommer att sätta mig här lite närmare här nu när vi har spelat den sista matchen och se vad jag ska ha för målsättning. Vi avslutar med nu har en träningsmatch kvar på torsdag med minst rätt. Kan du säga lite hur läget är totalt sett i gruppen? Vilken fas ni är träningsmässigt så inför seriestart här? Nej, men nu börjar det lätta lite benen också. Det har varit tunga ben liksom, och lite innan. Den tyngsta perioden var väl när vi mötte Jitex där någon gång. Då var vi riktigt nedtränade. Och nu det sista så har det börjat släppa lite, och det ser man ju på vårt spel också. Det är mycket bättre idag. Så att, nu har vi 2 veckor kvar här och verkligen hitta formtoppen. Och liksom i gruppen, det känns jättebra. Det känns harmoniskt och jättebra stämning och allt sånt där. Så att, det känns kul, och nu när solen tittar fram också och det är lite grönt så blir man riktigt sugen på att sätta igång med serien. Det låter jättebra, Linnea. Jag säger stort tack och avslutar med en bild på den som saknar nog mest till seriestart.